Hejsan, Rasmus från Jaktpuls här. I detta avsnittet så tänkte jag att vi skulle prata lite om hagelvapen och praktiskt hagelskytte. Sportskyttesäsongen är ju igång. Man får vara lite försiktig i dessa coronatider och det är olika från skjutbana till skjutbana. Men för mig rullar det ändå på. Hagelskytte som sagt var. Jag har ett nytt hagelvapen för i år. En Browning B725 Sporter. Mycket trevligt vapen. Men det är ju så när man har ny bössa och det är ny säsong så är man lite ringrostig. Och jag tänkte att jag tidigt denna säsongen skulle ta lite hjälp för att komma igång. Det blir ganska mycket roligare att skjuta om det går så där bra som det gjorde i slutet på förra säsongen. Det är väldigt svårt att filma och göra hagelskytte bra. I och med skytte så väldigt individuellt och personligt så är det svårt att spegla det på ett bra vis. Men jag for till Susegården, till Olof i alla fall som är skjutinstruktör och ta hjälp av honom bara för att komma igång tidigt här denna säsongen med mitt skytte. Men det är väldigt svårt att filma detta och få det bra. Men jag hoppas att vissa saker i den här filmen i alla fall kan ge er lite tips på skyttet och vad man kan tänka på. Och Olof kan detta bra, så jag tycker vi drar till Susegården så ska vi se vad Olof har att säga. Häng på! Ja, då har vi kommit ner här till Olof. Yes! Och vad är du på Susegården? Jag är instruktör på Susegården. Jajamän. Ja. Just det. Mm. Och jag är med en liten bössa här. Ja. Som vi ska kolla lite. Vi ska skjuta, men vi ska ju även passa på och passa in den, för det finns ju lite möjligheter att göra på den. Ja, det gör ju det. Är den helt ny för dig, eller? Jag har skjutit 3 gånger med den. Ja. Så den är ny. Hur har det gått så långt? Har det känts bra, eller? Första 2 gångerna gick inte så bra. Nej. Men så var vi och sköt förra veckan och då gick det bättre. Mm. Det gick det väldigt bra. Mm. Men du har inte gjort någonting med bössan utan du har... Nej, liksom, inte så. Så alltså, den passar är ganska bra i grunden om man säger. Ja. Med dropp och sådär va, på kolkammen och så. Men det vill lika bara vi kollar. Ja, men det tycker jag. Det tycker jag. Får jag känna på den? Yes. Tackar. Kanon. Om du tar plats mitt på golvet där ungefär och sen upp där, upp till nock där så gör du ett par anlägg så får vi bara se hur det ser ut. Bra, ta ner igen. Kör det en gång till. Kolven får gärna komma lite högre upp på axeln så att du inte behöver fälla ner huvudet utan att du känner att du kan hålla huvudet högt. Så om du tar ner den igen under armen och sen så håller du huvudet högt. Låter kolven komma hela vägen upp till kinden. Där ja. Bra. Så vill jag att du kan ta ner den igen Rasmus. Och så gör du precis samma sak men denna gången upp på mitt öga. Du stänger och sen så siktar du upp mig här. Stanna. Alltså så långt är det inte mycket att säga. Vad har du på dig i kläder nu? Är det en t-shirt under den tröjan bara? Jajamän. Kanske lite grann kort som det ser ut här. Mm. Men å andra sidan så ska vi lämna lite mån för att du kan ha mer kläder på dig när du skjuter, vilket du ofta har. Jajamän. Så att jag skulle inte vilja göra någonting egentligen där nu. Och när jag tittar på dig framifrån så ligger ögat precis mitt över spången. Jag ser hela iris. Jag ser inget skinn under eller så. Så att höjdmässigt så ser det väldigt bra ut där. Så jag tror att om du bommar så är det nog inte bössans fel. Nej, utan det kan nog vara jordförbindelsen i så fall. Så jag tycker det ser bra ut. Och väldigt standardbetonade mått så det är ju skönt det. Så jag tänker att vi går ut och känner på den lite och så ser vi vad som händer. Absolut. Yes. Toppen. Då ska jag packa på lite bomber och så går vi ut och ser vad vi kan hitta på. Jajamän. Okej Rasmus. Första ruvan vi ska skjuta på det är bara egentligen för att mjuka upp lite grann och se att bössan går typ där vi vill att den ska. Ja. Den går rätt upp i luften. Stanna där. Yes. Sen går den ner igen. Skjut ett par smällar på den bara så att vi liksom kommer igång och så ser vi hur det går. Bara se så att vi hade hål igenom, det hade vi. Japp. Japp. Till.
Japp. Oj. Väntar du lite länge? Japp. Där ja. Bra, inga konstigheter. Vi ska ta och byta duva. Och nu har vi en som kommer rakt emot oss istället. Så den kommer från ungefär samma ställe. Ja. Men så passerar den oss. Yes. Japp. Japp. Bra. När du får syn på den här andra duvan som vi skjuter på nu. Vad har du för plan? Vad tänker du? Alltså, hur gör du när du skjuter? Nej, men jag kollar väl först. Om jag får se duvan innan så tänker jag väl mig vart jag ska skjuta den. Mm. Och i regel gör man ju det där det är lättast att skjuta den. Absolut, absolut. Och på denna som kommer emot oss så har jag bestämt mig att jag ska skjuta där, så jag släpper förbi den om man säger. Och sen går jag i kappan och trycker framför. Och vart börjar du skottet? Börjar du skottet på duvan, bakom duvan, framför duvan? Alltså när jag trycker av? Nej, börjar skottet. Alltså din första kontakten med duvan. Så där sker den. Kommer du in bakifrån eller försöker du gå direkt ut till där du tycker? Ja, jag släpper. Alltså jag låter han gå förbi piperna och sen går jag fram och trycker. Bra. Så den första kontakten är ju, det här är ju inte en särskilt svår duva, men den första kontakten är helt avgörande för om du kommer att få kläm på resten av skottet. Mm. Så var noggrann med starten så att du verkligen känner att du har definierat för dig själv vart du ska börja. Ja. Och om det då är en liten bit bakom så är det fint. Eller om du bestämmer dig för att jag ska in till bakkanten på duvan det första jag gör. Mm. Så att du alltid startar likadant. Oavsett duva eller? Till att börja med ja. Mm. Alltså skulle du... Hade du sagt att ja, men nu ska jag upp i Sverige eliten i sporting. Ja, men då kanske vi behöver lära oss att skjuta duvorna på olika sätt. Mm. Beroende på vad de gör. Men jag skulle säga att i 90% av fallen så klarar du dig med en taktik. Mm. Och det är också lättare att hänga upp det på att du alltid försöker att göra likadant. Jajamän. Där har vi den. Jajamän. Då ska vi se här. Vi ska ta en till som kommer från höger. Kommer lite snett in emot oss. Där har du den. Ja. Så vinden trycker den lite grann så att den varierar en aning. Men dra ett par smällar på den så ser vi hur det går. Japp. Japp. Nådde dit. Ja, gick. Japp. Ja. Vad hände där? Ja, jag tror inte riktigt var med på banan. Nej. Och framförallt skulle jag säga att du hade inte definierat för dig själv vart du skulle börja någonstans. Nej. Så du blev överraskad i första skottet och det kan ju vara okej att vi liksom inte har fått med oss det då. Amen. Men du blev överraskad i andra skottet med. Mm. Du får inte bli överraskad av en leduva. Nej. Så titta på den en gång till och så bestäm dig för var någonstans ser du denna tydligt första gången. Kolla här. Ja. Det är ju först där. Precis. Då har jag haft mynningen här borta. Amen. Så att när duvan kommer så shit, då får du göra en justering det första du gör. Så definiera starten för dig. Jag skulle säga kanske den stenen som sticker upp där. Precis. Att du sätter mynningen där över så låter du duvan komma till dig istället för att du behöver jaga ifrån början. Ja. Helt annan kontakt med den. Ja. Kolla på den en gång. Och där någonstans ska skottet gå, så det är rätt gott om tid. Jajamän. Ja. Det är lätt att jaga ihjäl sig. Ja. Ja.
Ja. Vad gör du, va? Ja, att den går från vänster till höger, det ser vi ju. Ja. Är den på väg upp eller ner? Ner lite, va? Kolla igen. Ja, där bara, ja. Nej, upp. Upp. Så fram tills dess att du skjuter den, så är den på väg upp. Mm. Framförhållningen har varit sådär lite blandat, men konsekvent med de skotten du har skjutit hittills så har de varit för låga. För när du trycker på knappen så är du där istället för att fortsätta uppåt med den. Så känn att du försöker att få hela rörelsen att sträva uppåt. Uppåt. Japp. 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 Linjen bättre i de två. Vi får ta det lite grann i steg nu. Mm. Så linjen är korrekt i de sista två. Men hur... Ta mig igenom skottet. Hur gör du? Alltså vad är din plan, tanke här? Ja, men jag kollar väl på den. Om man säger, jag sätter ju paperna där. Mm. Och sen när jag ser att han går förbi paperna så lyfter jag ju. Och sen går jag nog rätt raskt före. Ja. Tryck. Ja. Så tiden som du har haft i kontakt med målet. Alltså om vi säger duvan här. Mm. Mängden tid som du har haft i det här. Ja. Ytterst lite, eller hur? Ja. Du kommer härifrån. Och sen är det i princip som att du bara vill förbi den. Det som ger dig information om det här när det börjar bli så långt, det är mängden tid du är här. Mm. Så tidigt upp i duvans bakkant, tålamod där, och sen känner du, okej, nu vet jag vad den gör. Mm. Då går du därifrån och skjuter. Så till den, följ den, och sen fram. Mm. Så att det inte bara handlar om att ta sig förbi, utan att du faktiskt gillar att vara på det. Kan höja mynningen lite grann. Ja. Ja. Läs. Sen går du. Ja. Tålamod. Och fram. Oh, men den är mycket, mycket bättre. Den är precis bakom. Den har du kläm på det på ett annat sätt. Ja. Bakom. Ja, men med 20 cm. Mm. Så att det är inte mycket kvar. Ja. Följ och fram. Där har du den! Två sådana till. Medan du har det fräscht i huvudet. Samma tempo. Japp. Vad träffar du? Jajamän. Japp. Så hur lång tid tar det att ta mynningen förbi duvan och trycka? Ja, det är ju bara tiondelar av en sekund. Så hur lång tid har vi från början? Alltså hela skottet. Hur mycket tid pratar vi om? 3-4 sekunder? Ja, ungefär. Det tar 2/10 att gå förbi och skjuta. Mm. Då har du, om vi har 3 sekunder, så har du 2,8 sekunder kvar. Mm. Det är vad du gör med den tiden som ger dig information om vad du ska. Här, de här sista skotten, så är ju inte ditt fokus att skapa en massa framförhåll. Nej. Utan fokusen är ju att förstå målet. När du har förstått målet, det är inga problem att gå förbi och skjuta. Ja, då har vi tagit en liten sväng här på banan. Mm. Hur ska vi summera det här? Nej, det finns ingen chans. Nej, det är kört. Ja, det är kört. Det är lika bra att lägga ner. Nej, men jag tyckte det gick jättebra. Det var ett par grejer som vi egentligen pratade om, men som följde med. Mm. Genom hela lektionen, oavsett vilken typ av duva det var vi sköt, så var det i princip samma grundtanke och samma sak som vi behövde justera. Så jag tyckte det gick jättebra. Vad känner du själv? Men det känns väl bra, men det är de här små grejerna, och det är väl det som man kan känna, alltså början på säsongen. Mm. Och det är ju mycket det här med att man hela tiden tänker vart skjuter jag liksom, när man bommar. Mm. Man har sån fokus på att man ska veta om man skjuter bakom, framför, upp eller ner, istället för vad gör jag för fel. Liksom. Ja, exakt. Och det blev ju väldigt tydligt när vi la lite energi på att få förberett skottet korrekt. Mm. Så var det som att då behövde du inte fundera på hur långt fram du skulle gå eller om du skulle upp eller ner. Nej. För förarbetet var gjort. Ja, då stämmer det i alla fall. Sen, ja, det gör det. Och det är det som är lite
på något sätt både skrämmande och häftigt. Därför att det löser sig självt om vi lägger planen tydligt. Sådär. Man känner ju det när man skjuter med att gör man de grejerna så är det ju inte... Det är inte... Alltså det blir så mycket enklare också, för det är bara det där lilla, ja. Det är bara pang, yep. Så liksom sitter det där. Ja. Och lika jäkla svårt är det när vi då inte har fått pejl på förberedelserna. Det känns som att vi rycker och sliter och det går hit och dit fram och tillbaka och det känns aldrig som vi kommer att träffa dem. Precis. Men vad skulle man kunna säga för anledningen till att jag åkte hit idag var ju för att jag har skjutit lite och det har varit lite så här liksom, ja men grejer som man känner inte funkar. Men till de som tittar, vad skulle man kunna säga, så här liksom, några saker att tänka på som ofta, du ser ju mycket skyttar och ser ju kanske något grundproblem liksom, eller så många problem. Pratar vi leduvudskytte, alltså man går på skjuter någon sportingstig eller sådär, och även för de som skjuter mera så skulle jag säga att det genomgående, jag ska inte säga felet, men genomgående som vi jobbar med är nog att vara tydligt strukturerad i vad det är som faktiskt ska genomföras när vi har kallat på duvan. Vi ska definiera vanor, för pratar vi leduvskytte då vet vi att duvan kommer att komma där, den första kommer att vara där, andra kommer att vara där. Och vi har sett dem och vi vet precis vad som kommer att hända. Och att då vara väldigt, väldigt tydlig med vart vi ska börja och vart vi kommer att skjuta den. Så titta på målet, bestämma sig för vart vi först ser den, vart målet blir tydligt första gången där vi faktiskt ser att det är en leduva och inte bara ett orange eller vitt eller svart streck, utan där duvan blir tydlig första gången. Där ska mynningen börja, för det är där som ögonen liksom ser att målet är så litta som man ser hela duvan. Och sen också att vi är noggranna med att följa den här planen hela tiden. Att vi tar tag i målet först. Att vi på något sätt läser vart målet är på väg. Och att vi till sist placerar svärmen dit. Inte där målet är, utan dit målet är på väg. Och jobbar man tydligt efter de här rutinerna i varje skott, så har man mycket att vinna. Och jag tror också, framförallt tror jag att när man tappar det och känner att jag vet inte vart jag är någonstans. Så istället då för att börja fundera vad jag framför, bakom eller vad det nu var. Fundera istället på, startade jag rätt? Började jag faktiskt bakom det målet som jag hade planerat att jag skulle göra? Eller var starten på det här skottet fel? Men man kan ju känna, och det kan jag också känna själv när man skjuter, att ibland så går man bara och ställer sig. Och så bara hoppar man och så skjuter man liksom. Precis. Och sen då kommer det där, vart bommar jag liksom? Och att man inte, för det handlar ju mycket, alltså, tänka och så, när man skjuter leduvor. Visst är det så. Jag får ofta den liksom reaktionen ifrån folk som säger att jag skjuter mycket bättre när jag inte tänker. På sätt och vis håller jag ju med om det, därför att det handlar inte om att vi ska inte tänka sönder, men vi måste ha en plan. Vi kan inte analysera skottet innan vi har skjutit det. Nej. Men vi måste analysera det efteråt. Och då måste vi ha en plan för att kunna analysera vad det är vi har gjort fel. För om duvan inte går sönder, då är det något som vi har gjort fel. Och har vi då en tydlig plan över hur vi ska göra, då är chansen också större att vi hittar var var felet. Har vi ingen plan och bommar, så är det som att, träff eller bomma, ingen aning. Så struktur och plan och tydlighet skulle jag säga kommer man långt med. I början känns det lite stolpigt sådär. Att man känner att nu ska jag göra detta och sen detta och sen detta. Men har man gjort det några gånger och är på banan och tränar och verkligen är noggrann och strukturerad, så blir det helt plötsligt ganska naturligt. Och vi vinner mycket på det, därför att vi har någonting att falla tillbaka på. Ja, nej, men det var lite från idag. Lite om leduvskytte och lite skytte tekniskt. Jag får tacka Olof. Tack så mycket för att vi får komma hit. Tack, kul att ha er här. Ja. Glöm inte att prenumerera på kanalen om ni tycker det var bra, så kommer det nya filmklipp där framöver. Tack så mycket.